Replik, Rikard Larsson, Socialdemokraterna. Ja, fortfarande fullmäktigeledamöter, det finns en hel del att kommentera i den här ekonomirapporten. Jag återkommer till ett par sådana saker, men ett par stycken frågor till regionstyrelsens ordförande med anledning av inlägget. Först blev jag lite förvånad. Jag har hört det svaret också, att anledningen till den minskade produktionen är att man går från slutenvård till öppenvård. Jag har hört det svaret också. Men jag är lika skeptisk när jag har hört det från andra håll, därför att i ekonomirapporten så står det att sjukvårdsproduktionen med till vårdmittpoäng minskar såväl inom den öppna vården som inom den slutna vården. Så det är också en minskning av öppenvården. Och då blir frågan, stämmer inte ekonomirapporterna? Eller är det så att det är förklaringarna som är lite halvtaskiga? Jag tror på det senare. När det gäller tillgängligheten så skryter regionstyrelsens ordförande med tillgängligheten. Ett annat bra sätt att beskriva tillgängligheten är att om man tittar på april månads siffror för besökande till specialistmottagningar, så ser man att Skåne är näst sämst i landet. Det är ett annat sätt att beskriva samma sak. Vi är näst sämst i landet när det gäller besök enligt vårdgarantin. Det finns tydliga sådana siffror. Så kan man också beskriva det. Det allvarligaste med detta, och det som jag vill fråga regionstyrelsens ordförande, är tidigare år har vi haft diskussioner här i denna församlingen vid ungefär denna tidpunkten på året om huruvida budgeten kommer till att hållas och huruvida den ska hållas. Skulle man göra det på sjukvårdssidan detta år 2013, hålla budgeten, så innebär det ungefär besparingar på 0,5 miljard ytterligare. Och då blir frågan till regionstyrelsens ordförande, är signalen till verksamheterna att man ska hålla budgeten, och i så fall vad blir effekterna? Då går ordet till Rikard Larsson, Socialdemokraterna. Ja, det är nästan så att jag hade vänt förväntat mig att ha svar på frågorna. Ja, det var nästan så att jag hade förväntat mig att ha svar på frågorna, men så blir det ibland. Kan jag fortsätta på samma tema? Därför att även om resultatet i denna budgeten, man kan räkna det på många olika sätt, eller inte budgeten, förlåt, ekonomirapporten. Man kan räkna det på flera olika sätt. Man kan räkna det med eller utan ripsränta. Man kan räkna det balanserade resultatet. Man kan räkna resultatet i förhållande till budgeten. Om vi tar det sättet som förmodligen är det mest rättvisande att räkna resultatet i prognosen 2013 när det gäller den här ekonomirapporten, så är det ju det balanserade resultatet. Och då kan vi konstatera att det är en prognos på ett balanserat resultat om minus 479 miljoner kronor för 2013. Det är vad den ekonomirapporten visar. Nu finns det väl förhoppningar, kan jag gissa på majoritetssidan, om att man även 2013 ska bli räddad av pengar från andra ställen, precis som man blev under 2012 lite grann räddade av AFA-pengarna. Det finns säkert sådana förhoppningar, och de är nog inte helt ogrundade. Det kan nog ske en liten räddningsaktion från annat håll. Men faktum kvarstår. Vi har ett resultat enligt denna ekonomirapporten på prognos på hela året på 479 miljoner kronor. Det är väldigt allvarligt, och det är ett väldigt allvarligt läge för Region Skåne. Men det mest allvarliga i denna ekonomirapporten för Region Skåne, det är sättet som man behandlar hälso- och sjukvården. Det är de underskotten som finns på hälso- och sjukvården, och framförallt de sparbetingen som ligger på hälso- och sjukvården. Jag ska läsa upp ett sms för er. Därför att vi får såna här morgonrapporter där Region Skåne sammanfattar vad som har hänt och vad som har skrivits i media. Och en av de morgonrapporterna från förra veckan så står det: fortsatta problem med dosmediciner, ont om vårdplatser och det fattas personal i sommar. Kommatecken. Miljoner satsas på vätgasmack.
Så löd morgonrapporten. Jag tror att detta är allvarligt i många perspektiv. Det allvarligaste är att detta ger ju den bilden som också ekonomirapporten ger. Att Region Skånes politiska majoritet struntar i sitt viktigaste och mest grundläggande uppdrag. Att se till så att vi har en sjukvård i Region Skåne som svarar upp mot de kraven och förväntningarna och behoven som finns bland medborgarna. Det är allvarligt också på ett annat sätt. Därför att jag tror att vi i denna församlingen i stort sett är överens om att Region Skånes uppdrag är ett brett uppdrag. Vi har uppdraget att både sköta sjukvården, men vi har också uppdraget att se till så att vi har satsningar på områden som är viktiga för den skånska utvecklingen. Jag tycker inte att det är fel att göra satsningar på vätgasbilar, på miljöinsatser, på kollektivtrafik, på kultursatsningar, på Eurovisionslagerfestivaler. Jag tycker inte det är fel att göra det. Men när vi inte sköter sjukvården, när vi sätter sjukvården på svältkur efter svältkur, så riskerar vi legitimiteten för det uppdraget vi har att sköta alla frågorna. Det är det som blir det allvarliga när man väljer ut ett område som man säger att ni ska spara, ni ska spara, ni ska spara. I samband med budgeten här i denna församling så förde vi ett resonemang om huruvida den borgerliga budgeten innebar besparingar eller satsningar. 700 miljoner kronor i satsningar var det beskedet vi fick från den borgerliga majoriteten. 700 miljoner kronor i satsningar på sjukvården under 2013. Nu kan vi läsa innantill. Nu kan vi läsa i den ekonomirapporten som vi har att behandla här idag. Vad står där? Där står rationaliseringskrav på över 1 miljard. När vi bryter ner det och tittar på vårdproduktionsberedningen på den egenproducerade vården så vet vi om att de har rationaliseringskrav på över 900 miljoner kronor för att klara sin budget i år. Så de orden om satsningar på sjukvården som regionstyrelsens ordförande stod och uttryckte här i budgetfullmäktige, de blev i verksamheten av besparingar på 900 miljoner kronor. Vi visste om det då, många av oss. Vårdpersonalen visste om det, patienterna visste om det, oppositionen visste om det. Vi ser det svart på vitt här nu i denna ekonomirapporten. Och då blir ju frågan till regionstyrelsens ordförande. Håller budgeten? Ska sjukvården spara ytterligare drygt 500 miljoner kronor? Och vad blir i så fall effekterna?